Here. Här. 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 Come here. Kom hit. Kom hit. Kom hit. There. Där. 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 Put the pen there. Sätt pennan där. Sätt pennan där. Sätt pennan där. Around. Runt. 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 Sit around the table. Sitt runt bordet. Sitt runt bordet. Sitt runt bordet. Behind. Bakom. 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 He is behind you. Han är bakom dig. Han är bakom dig. Han är bakom dig. In. I. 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 In the school. I skolan. I skolan. I skolan. On. På. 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 Book is on the table. Bok finns på bordet. Bok finns på bordet. Bok finns på bordet. Somewhere. Någonstans. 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 Let's go somewhere. Vi går någonstans. Vi går någonstans. Vi går någonstans. Nowhere. Ingenstans. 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 We went nowhere. Vi gick ingenstans. Vi gick ingenstans. Vi gick ingenstans. Everywhere. Överallt. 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 I looked everywhere. Jag tittade överallt. Jag tittade överallt. Jag tittade överallt. Anywhere. Var som helst. Var som helst. Var som helst. Found it anywhere. Hittade det någonstans. Hittade det någonstans? Hittade det någonstans? Upwards. Uppåt.
Uppåt. Uppåt. He looked upwards. Han såg uppåt. Han såg uppåt. Han såg uppåt. Downwards. Nedåt. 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 He looked downwards. Han såg nedåt. Han såg nedåt. Han såg nedåt. Backwards. Bakåt. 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 Don't walk backwards. Gå inte bakåt. Gå inte bakåt. Gå inte bakåt. Sideways. I sidled. I sidled. I sidled. I looked sideways. Jag tittade i sidled. Jag tittade i sidled. Jag tittade i sidled. Indoors. Inomhus. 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 Let's go indoors. Låt oss gå inomhus. Låt oss gå inomhus. Låt oss gå inomhus. Outdoors. Utomhus. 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 The children are outdoors. Barnen är utomhus. Barnen är utomhus. Barnen är utomhus.